Jag vill hälsa varmt välkommen till Johanna Johansson som är VD och marknadsansvarig på Plantvation. Hon kommer under det här lunchwebinariet presentera QS Greenbox och dela med sig av sin företagsresa och sina framtidsvisioner. Johanna har ju tidigare deltagit i den skogliga acceleratorn Forest Business Accelerator som drivs av Vismaker och där IBM och Rice Processum och SCA är samarbetspartner. Varsågod Johanna och varmt välkommen igen. Tack så jättemycket och tack för presentationen. Jätteroligt att få vara med här idag och presentera under det här lunchwebinariet. Ska se om jag har fått min skärm här också. Ja. Så där. Ja, men då Plantvation. Det vi gör det är att vi erbjuder en odlingsteknologi som digitaliserar produktion av skogsplantor och gör den mer effektiv och hållbar. Och vår huvudprodukt då, det är ett system som heter QS Greenbox som är ett helautomatiserat odlingssystem i flera våningsplan som då förodlar skogsplantor. Vi har idag en storskalig referensinstallation hos Holmens skog på deras plantskola i Friggesund. Vi är ett mindre företag. Det drivs av mig tillsammans med min pappa då, Peter Johansson, som också är produktutvecklaren. Och historiskt sett så har vi arbetat med odlingsteknik i olika former, men vi har ungefär 20 års erfarenhet av produktion av grönsaker i sån här odlingsteknik innan vi konverterade mot skogsbranschen för nu ungefär 8 år sedan. Och som sagt så är vi också då ett inkubatorbolag hos Bismaker. Och vår vision det är att bli en världsledande leverantör av effektiv och hållbar odlingsteknik inom skogsindustrin och vår mission det är ju att kunna bidra till en väldigt effektiv och hållbar återbeskogning för att minimera klimatförändringarna. Så en liten introduktion av QS Greenbox. Ja, det är då som sagt ett helautomatiserat odlingssystem som förodlar plantor i flera våningsplan i en helt sluten process. Och det här möjliggör då en väldigt effektiv och hållbar produktion av plantor med samma optimala resultat repeterbart då, så man får samma resultat året runt. Och man tar då hela produktionsprocessen till en väldigt modern och digitaliserad och processbaserad produktion. Och i det här systemet så kan man då odla 12 miljoner plantor per år på en yta på bara 100 kvadratmeter. Så det är upp till 40 gånger mer effektivt än det traditionella sättet att odla upp i växthus. Så nu tänkte jag visa en liten kort film som visualiserar det hela lite bättre. This is how we would like the world to look like from the outside, but that is not the case. The world is standing in front of a serious climate crisis, with rising temperatures, natural disasters, and high CO2 levels. By planting more trees, we reduce CO2 levels in the atmosphere. Let's explore the cultivation solution of the future, the QS Greenbox, a fully automated cultivation system in a closed environment. Program the perfect recipe and just press start. The QS Greenbox can produce 12 million seedlings per year on only 100 square meters all year round, anywhere in the world. One QS Greenbox produces trees to reforest an area of 7,000 football pitches, which decrease CO2 emissions of 4,800 cars. Plantvation. Contribute to a greener future. Go to www.plantvation.com to learn more. This is... Så. Ja, men idag då när man odlar skogsplantor på det traditionella sättet så börjar man ju oftast med ett frö i ett växthus. Och det innebär ju också att man är ganska beroende av de yttre omständigheterna som väder och temperatur och sådär. För fröna behöver ju en viss temperatur för att kunna gro. Så det här är oftast möjligt då från början på våren
i uppvärmda växthus då under sommaren så kan man normalt sett odla upp plantor. Men på det här sättet då vi tar produktionen in i en industrimiljö i en helt sluten process så uppnår vi en möjlighet att kunna producera plantor året runt. Och det här systemet drivs då med hjälp av LED-belysning. Och med automation och styrbarhet så uppnår man då en processinriktad odling med väldigt repeterbara resultat året runt. Och det här möjliggör ju också att man kan odla flera våningar. Så det här systemet är ju baserat på 8 våningars produktion som jag sa. Så ungefär 20 000 planter per kvadratmeter golvyta odlas i det här systemet. Så att det gör ju att man kan uppnå en väldigt, man kan effektivisera produktionskapaciteten på egentligen befintliga resurser man har på en plantskola. Så att vi har case där man har kunnat uppnå ungefär 50% högre produktionskapacitet med hjälp av en sån här odlingskammare. Och i den här odlingskammaren så uppnår man en väldigt kontrollerad miljö. Och det gör ju att man kan ge varje planta de optimala förutsättningarna. Och det skapar väldigt homogena odlingsresultat och väldigt hög kvalitet på plantorna. Så ett väldigt stort värde här det är att i det här klimatet så uppnår vi en väldigt hög grobarhet. Egentligen fröets potential. Så att här tas verkligen alla frön till varas på och blir en planta. I växthus där man har lite fluktuerande klimat och så ges inte alltid alla plantor rätt förutsättningar. Så därav så har man lite utmaningar att uppnå samma höga grobarhet. Sen i och med att en helt sluten process och vi har en speciell funktion som gör att man har en central bevattningsstation så att man har inte vatten i hela produktionen. Det gör att man uppnår en väldigt ren och torr miljö som gör att man minimerar risken för skadedjur och olika angrepp på sjukdomar och sånt på plantorna. Och det gör att man inte heller behöver använda några bekämpningsmedel i den här odlingsprocessen. Sen så det drivs ju med LED-belysning så det tar ju en del elenergi. Men här har vi gjort så att man kan faktiskt återvinna upp till 90% av den energi som används genom att ta tillvara på överskottsvärmen och kunna flytta den till andra typer av värmebehov närliggande. Till exempel den installation vi har hos Holmen där kan man återvinna upp till 90% av energi till att värma upp deras övriga lokaler som produktionslokaler och kontor och så. Ja, så att de här systemen de implementeras ju ofta på en plantskola och integreras i deras produktionsprocesser. Men den här bilden visar på en liten ny konceptidé vi också har. Och eftersom att det är en så pass sluten och automatiserad och digitaliserad process som kräver väldigt lite övervakning och så utav personella resurser så kan även såna här odlingsenheter installeras på till exempel en industrilokal eller industriyta. Så om man ser då, här har vi då en industriyta och då kan man ta tillvara på att här produceras det oftast elenergi som man kan nyttja i produktionen och sedan återvinna den och använda på samma yta. Samtidigt så kommer det då ut planter som kan sedan transporteras till en plantskola för fortsatt tillväxt. Sen så planteras de i skogen och växer och avverkas och kan sedan komma tillbaka till den här industriytan och göras till andra hållbara produkter som papper och trä och, eller textiler eller vad det nu kan tänkas bli. Så på det här sättet skulle man ju uppnå en livscykel på både självaste industriområdet men även på självaste plantan då. Ja,
Men vägen till en grönare värld börjar ju ofta med ett träd. Så det, vi tycker att det är väldigt roligt att verka just inom skogsindustrin och just med planter då. Det är lite vår mission att kunna bidra till en väldigt effektiv produktion av skogsplantor för att i senare steg då en effektiv återbeskogning. Men vårt läge nu, det är ju det att vi har ju efter ungefär ett 8-årigt långt leveransprojekt och i samarbete med Holmen då har tagit fram nu en marknadsmogen produkt. Vår största utmaning under vägen, det har varit just det här med belysningsfrågan, att ta en planta från en, jag menar, artificiell miljö som sen ska odlas vidare under vanligt solljus. Att klara av den övergången, att få till en planta som är så pass förberedd egentligen för det verkliga klimatet. Men det är en utmaning som vi nu har löst. Så att vi står faktiskt, systemet är ju i drift och produktion, men vi gör vår slutleverans nu under nästa vecka och avslutar ett 8-årigt projekt. Så det ser vi fram emot. Så att vårt nästa steg här nu, det blir ju att vi jobbar på att få ut den här på marknaden, och vi är som sagt ett inkubatorbolag och spismaker, och som tidigare nämnt så var ju vi med i den skogliga acceleratorn för ungefär 2 år sedan. Och det var väldigt, väldigt värdefullt för oss då vi med branschkompetens kunde bolla en sån här produkt och affärsmodell och så vidare, och sen kunna ha en väldigt god kontakt med SCA är till exempel en potentiell kund. Att kunna ha en väldigt nära dialog med en potentiell kund på det viset inom ett sånt program har varit otroligt värdefullt. Sen via acceleratorn så har vi ju även möjlighet att få stöd i affärsrådgivning och punktinsatser inom olika delar, som till exempel patentfrågor och komma igång med professionellt styrelsearbete och sådana delar som vi jobbar en del med just nu. Jag har även haft möjlighet att få tillsammans med Bismaker resa till Kanada och möta potentiella kunder där, och via de här resorna så har jag kunnat bygga upp ett väldigt bra nätverk faktiskt på den kanadensiska marknaden. Och som ett exempel, i Kanada där har man ju lanserat ett återbeskogningsprogram som innebär att man inom de kommande 10 åren ska producera 2 miljarder mer planter än vad man gör idag. Så att vi ser Kanada som en väldigt intressant marknad också att verka på. Så att just nu jobbar vi mycket på den svenska marknaden, att försöka få ut fler installationer här på hemmaplan, men för även dialoger då framförallt i Kanada. Men vi har ju som ambition och målsättning att bli ett internationellt företag som är känt för en väldigt effektiv och hållbar odlingsmetod som verkligen bidrar till och gör produktion av plantor möjligt överallt, även där det finns idag väldigt stora utmaningar. Vi har också lite idéer om att ta fram lite mindre enheter som skulle kunna skickas till mindre utvecklade länder där man kan få in lite utbildningar, till exempel kvinnor får utbilda sig inom teknik i kombination med att odla fram plantor och sådär. Så det är lite sådana saker som vi arbetar med just nu, att hitta de här olika möjligheterna till hur den här tekniken kan bidra på bästa möjliga sätt ute i världen. Så att vi har ju nu då en
ja, men en produkt som är marknadsmogen. Så parallellt med att jobba på marknaden håller vi på att bygga upp det här företaget också som ska hantera den här produkten och få den att flyga. Så att vi tittar nu mycket på att utöka vårt team, men letar också efter potentiella partners som kan komplettera upp oss lite kring marknad och leverans av det här. Så det är lite där vi står idag. Så det var väl en liten kort presentation om Plantvation och om vad vi gör. Så att jag tar gärna emot lite frågor nu om det är någon som funderar på någonting.